Här har vi en situation som kommer från studentverkligheten. Under senaste basgruppen kändes det som att jag inte kunde någonting. Jag hade pluggat på helt andra saker än alla andra och hängde inte alls med i diskussionerna. I början försökte jag fråga när det var något jag inte förstod, men efter ett tag kände jag mig bara som en belastning för de andra. Den här veckan har jag pluggat jättemycket, men det känns fortfarande inte bra. Jag brukar se fram emot basgrupperna, men nu hade jag hellre sjukanmält mig. Jag vill inte att de andra ska tycka att jag inte kan tillräckligt igen. Så tänkte jag att vi ska använda sorken på den här beskrivningen. Och då har vi en student som är i basgrupp. Och där ska man då arbeta med inläsning och samarbeta kring inlärning. Och då lägger jag märke till någonting i mitt O. Jag har läst på annat. Eller jag kan ta det S-et förresten. Nu ser ni hur komplext det blir att jag har läst på annat. Det skulle ju kunna vara en tanke också, så det var därför jag började med O-et. Men om vi är kvar där, det är basgrupp. Jag lägger märke till att jag har läst på annat. Och så har man, basgruppen ska ju vara till nytta för någonting. Men jag tänker bara att det är fel. Och jag känner mig dum. Och när man känner sig dum, då kan det vara både att jag känner mig rädd och att jag har viss skam och även skuld. Jag borde ha läst på rätt. Och nu märker ni att man har känslotankar parallellt. Att det här med att det är någonting som är fel, så är det oftast flera tankar som har gått igång. Att jag kommer inte kunna bidra och så vidare. Men jag triggar ju igång ett beteende, och det som är beskrivet är att jag frågar. Men jag frågar för att få reda på saker, och det är ju bra. Då har vi en långsiktig riktning. Men när jag inte förstår så kan jag fortfarande känna mig dummare. Och vad leder det då till? Så när jag frågar för att få reda på saker, då kan det ha en kostnad kortsiktigt. Men det väcker ju också mitt O mer. O ökar, det är det som jag pratar om, att det kostar. Men jag vill ju lära mig saker. Men i och med att jag frågar också kanske för att slippa känna mig dum. Då är ju hjärnan ute efter lättnad. Och då blir jag istället för mer hållbar, så blir jag sensitiserad. Och det är det här som är så lurigt med sorken, att vad är funktionen av det jag gör? Frågar jag med ett långsiktigt mål, eller frågar jag för att försöka reglera ner O-et? Och nu har vi svaret över tid, för vi har en ny sork. Jag skriver den så här, sork 2. Och då har vi basgrupp igen. Och vad är det den här personen har lagt märke till då? Det är att tanken kommer, jag vill sjukanmäla mig. Och då vet vi att vi är inne i det här med sensitisering. Att jag, funktionen av det jag har gjort, frågat, det har inte varit en del i att det får kosta, utan jag vill skapa kontroll i nuet. Och det är inget konstigt. Men om jag, vad ska jag göra nu då när jag har impuls, sympatikuspåslag? Att jag vill bara undvika basgrupp. Inget konstigt. Jag har ju blivit rädd för basgruppen, för jag känner inte att den hjälper mig.
då är det jätteviktigt det här med att bli medveten. Nu har jag den här situationen där jag har blivit rädd för basgrupp. Jag får tanken jag vill sjukanmäla mig. Jag har ändå inget att bidra med. Och jag har sympatikus påslag fight flight. Då är det jätteviktigt att jobba med, vad gör jag nu då? Ja, och för att veta vad jag ska göra, då kan man börja titta på, vart ska jag? Ja, men jag vill ju lära mig. Och så kan jag tala om för hjärnan att det är okej. Det får kosta. Och så ska jag läsa på. Och jag ska delta i grupparbetet. Och jag ska vara snäll mot mig själv. Och delta i det som görs, även fast det är jobbigt. Att undvika hade varit ett fight-flight-beteende som hade förstärkt den här sensitiseringen. Det är inget konstigt. Och om jag ska kunna delta och komma vidare så behöver jag bestämma mig för att det är okej att det är jobbigt.